Hjärtligt välkomna hit. Det är väldigt roligt att vara tillbaka här på Folk och Kultur i Eskilstuna. Det här är en viktig arena för folkbildningen. Studieförbunden ordnar studiecirklar och drygt hälften av dem är i olika estetiska ämnen. Och det finns 156 folkhögskolor och nästan alla av dem har någon form av estetiska utbildningar och ordnar olika former av kulturprogram. Så den här arenan och kulturarenan är väldigt viktig och folkbildningen är en jättestor del av den. Jag ska säga att jag heter Rebecka Svensén. Jag är enhetschef på Folkbildningsrådet som arrangerar det här seminariet idag. Jag ska säga att min chef, generalsekreterare Maria Graner, är sjuk och kunde inte komma idag. Så vi kommer göra så att vi har en panel som kommer att prata om folkbildningen och folkbildningens betydelse. Och jag kommer också kunna komma in och svara på frågor, för vi kommer avsluta det här seminariet med en frågestund. Det är några år sedan vi var här på Folk och Kultur i Eskilstuna. Och de här åren som har gått sedan dess har ju präglats mycket naturligtvis av pandemin. För vår del har den också präglats av en debatt, en bred samhällsdebatt kring folkbildningen och kring statsbidraget till folkbildningen och specifikt statsbidraget till studieförbunden. Men det har också varit en tid som har präglats mycket av det som händer ute i verksamheten. Vi har haft fantastisk verksamhet med nyanlända, med folkbildning, med flyktingar från Ukraina. Vi har haft folkhögskolekurser för deltagare som står långt från arbetsmarknaden. Vi har haft jättemånga estetiska utbildningar och det har även varit en del kulturprogram. Det här har ju naturligtvis påverkats av pandemin. Vi har inte kunnat träffas på samma sätt. Men nu är vi tillbaka här och det är vi jätteglada för naturligtvis. Folkhögskolor och studieförbund erbjuder ju då möjlighet till bildning och utbildning i hela landet. Studieförbunden har närvaro i alla kommuner, något studieförbund, och folkhögskolorna erbjuder kurser i hela landet. Många av dem idag har också filialer. Ett vanligt år, alltså innan pandemin slog till, då brukade vi tala om att folkbildningen når nästan 1 miljon unika deltagare. Och det är då allt ifrån yrkeskurser till kamratcirklar och andra typer av kurser. Folkbildningsrådet som jag representerar idag har då i uppdrag att fördela och följa upp statsbidraget till studieförbund och folkhögskolor. De senaste åren så har ju fokus legat mycket på hur statsbidraget hanteras. Vart går pengarna? Det har varit diskussioner om fel och fusk. Och vi har på Folkbildningsrådet behövt skärpa statsbidragsvillkoren. Vi har behövt förändra i uppföljningen och vi har behövt öka vår kapacitet. Strax före jul så presenterade vi ett förslag till nytt statsbidragssystem för studieförbunden. Det är ett reformerat förslag, men det är en väldigt stor förändring. Vi föreslår att man går från ett dagens system som är volymbaserat och ett efterhandsstöd till ett framåtsyftande stöd som baserar sig på kvalitetskriterier och på studieförbundens egen särart, de egna studieförbundens respektive profiler och målsättningar. Det här förslaget är nu ute på remiss. Det går att läsa mer om på vår webbplats och vi har själva arrangerat webbinarier kring det som ni kan ta del av. Så statsbidraget till folkbildningen är under utveckling och folkbildningen som sektor är under utredning. Och det är det här vi ska tala om idag. Vad vill vi med folkbildningen? Folkbildningen är otroligt viktig för ett vitalt kulturliv. Och det ska vi tala mer om idag och jag tänkte lämna över till min kollega Tor Rutgersson som kommer att hålla i det här samtalet. Tack så mycket, Rebecka. Ja,
Jag heter då Tor Rutgersson, arbetar som presskommunikatör på Folkbildningsrådet. Och jag ska nu då moderera ett förhoppningsvis spännande samtal som är tänkt att handla om, precis som Rebecka sa, folkbildning, men också folkbildningens roll för kulturen. Folkbildningen är ju Sveriges största kulturarrangör. Studieförbunden ger tillgång till kultur i alla kommuner, och Sveriges folkhögskolor erbjuder estetiska kurser som fördjupar och förbereder för annan utbildning eller kulturarbete. Hos folkbildningen huserar då teaterföreningen, där finns rockbandet, klubbarrangören, konstkollektivet, poesiföreningen och så vidare och så vidare. Men var går gränsen för vad som får räknas som folkbildning? Vad ska vi ha folkbildningen till i framtiden? Och hur påverkas kulturen nu då om folkbildningens mål och ramar förändras? Stora frågor, men som tur är så har jag ju då en fantastisk panel som ska hjälpa oss att navigera i allt det här. Så med oss idag, och då tänker jag, när jag säger en namn så kan ni komma upp, så har vi Christer Nylander som är särskild utredare för den här pågående folkbildningsutredningen, styrning och uppföljning av folkbildningen, vägval för framtiden. Och Christer är också tidigare riksdagsledamot, eller nuvarande, nej, för Liberalerna. Och har varit ordförande i kulturutskottet. Så välkommen hit, Christer. Och vi har också Amanda Lind som är riksdagsledamot för Miljöpartiet. Nuvarande ordförande i kulturutskottet och tidigare kultur- och demokratiminister. Välkommen, Amanda. I panelen finns också Therese Bengard som är verksamhetschef på Hela Sverige ska leva. Tidigare kommunalråd för Ragunda kommun. Och Hela Sverige ska leda är då en ideell organisation med lokala utvecklingsgrupper och medlemsorganisationer som bland annat arbetar för landsbygdsutveckling och för lokalsamhället. Välkommen, Therese. Och panelens sista medlem är Linda Beijer som är kulturchef på Kulturhuset Stadsteatern i Stockholm. Tidigare internationell chef på Cirkus Cirkör, läste jag någonstans. Och bland mycket annat också har du varit orkesterchef för Norrköpings symfoniorkester. Välkommen, Linda. Och precis som Rebecka sa så tar vi publikfrågor i slutet av det här samtalet. Och då kommer Rebecka också tillbaka. Men jag tänker att vi ska börja med att jag ställer lite frågor helt enkelt. Och jag tänkte börja med en fråga specifikt till dig, Christer. För du är ju nu då kanske folkbildningens mest omtalade person just nu. Du leder den här utredningen som den förra regeringen tillsatte, som ska ta ett helhetsgrepp kring folkbildningen, inklusive själva förvaltningsmodellen, det vill säga hur statsbidraget fördelas. Vad är din ingång till folkbildningen? Vad betyder den för dig? Ganska mycket. Jag tycker en av de finaste sakerna i Sveriges historia, det är när människor för långt mer än 100 år sedan bestämde sig för att samla ihop sig och lära sig nytt och lära sig ta makten över sitt eget liv, men också ta makten över samhället. Jag tycker det är en av de finaste delarna i svensk historia. Sen bestämde sig dessutom det offentliga att finansiera detta, att ge pengar till detta, vilket ju är fascinerande tanke, att den som har makten ger pengar till några andra som vill ha makten. Det är ju ganska enorm demokratisk idé faktiskt. Men man gjorde ju det därför att man trodde att det på lång sikt stärkte utvecklingen i Sverige och utvecklingen i hela Sverige och demokratin på det sättet. Och nu har vi ju samma sak. Det är som du som nämndes tidigare, att kulturen är ju en av de... Ja, hade vi inte haft kulturen och kyrkan så hade vi inte haft mycket kultur runt om i det här landet. Och samtidigt så får vi andra effekter, som att det bryter ensamheten, det lär oss nytt och det får oss återigen att kunna ta tag i stora, riktigt svåra frågor som folket ställs för idag, på samma sätt som vi gjorde för 150 år sedan. Jag tycker att folkbildningen är central i Sverige och den har spelat Sverige god, liksom, god nytta tidigare och kommer att kunna göra det också framöver. Tack, Christer. Jag tänker att vi tar liksom ett snabbt varv laget runt här, hela panelen. Så att ni också får berätta, hur kom ni i kontakt med folkbildningen kanske? Eller vad är folkbildning för er? Vem vill börja? Jaha, men då börjar jag. Är den här på? Nej. God dag, där var den på.
Ja, nej men på ett personligt plan då. Jag tänkte efter nu innan jag skulle hit naturligtvis. Första mötet. Och visste jag om att det var första mötet? Nej, det visste jag ju inte. Jag är ju en sån här Mulle Skogströvare, friluftsarna, TVM-ledare. Person då som har vuxit upp med det i friluftsfrämjandet. Och det är ju en del av ett studieförbund vad jag förstår. Så det är ju en del av folkbildningen, men det visste ju inte jag då. Jag visste bara att det var en jättestark del av min uppväxt, helt enkelt. Sen har jag ju gått en massa olika kurser eftersom jag, som de flesta människor, drivs av en längtan efter att fördjupa mig, förkovra mig, vara i ständig rörelse. Jag har gått fotokurser, akvarellkurser, allt möjligt på det sättet. Och sen är mitt yrkesliv naturligtvis ofta samarbetat med olika folkbildnings, alltså olika, vad heter det, studieförbund. Eftersom man har en väldig blick på människors eget intresse av att vilja just komma samman tillsammans kring sina intressen. Så ungefär så skulle jag säga. Ja, vi har en ganska liknande upplevelse. Så jag kanske inte så mycket Mulle, utan mer, jag tror att det var så. Jag var med i Gullstalagets folkdanslag. Så jag tror att det var säkert, ni vet, så här, någon slags studiecirkel eller något sånt som vi gjorde. Och jag var 7. Jag hade ingen aning om att det var folkbildning jag höll på med. Sen har jag, ni vet, jag var så här kalligrafiledare på ABFs kurs. Så. Jag har på högskolan så var jag med i nykterhetsrörelsen och försökte övertyga mina studentkompisar om att man skulle leva nykter. Det gick inte så bra, kan jag säga. Nej. Men jag gjorde min insats i alla fall som i nykterhetsrörelsens bildningsförbund. Jag driver ett projekt tillsammans med Census där vi då inom Hela Sverige ska leva jobbade med, när det kom den stora flyktingvågen, unga tjejer som kom hit som skulle kunna jobba som kulturproducenter. Och just få in då, dels så saknas det väldigt mycket kvinnliga kulturproducenter, men sen också en integrationsdel. Jag har föreläst på Folkuniversitetet, jag har föreläst på Rio, jag har samarbetat med i princip alla studieförbund när det gäller Landsbygdsriksdagen. Och för övrigt så är jag den i Sörmland 2024, så att ni vet om det, boka in det. Och nu så sitter jag här i en panel och pratar folkbildning, så att ha som, ja, en lång kontakt med den här typen av rörelse. Ja, men jag har ju gått folkhögskola 2 gånger och det brukar jag lyfta fram som det bästa jag gjort i mitt liv. Jag hade gått gymnasiet, läst på natur, pluggat och att då få ta det här halvåret på Lidingö folkhögskola som det då hette och liksom utveckla andra sidor av mig själv. Helt avgörande för min växt som människa och även det året jag gjorde på Biskops Arnös folkhögskola. Sen naturligtvis studiecirklar, så här otaliga. Kommer ihåg en gång när jag som 19-åring började liksom intressera mig för psykologi och samtal, för det är det jag är utbildad till sen. Och satte mig i en studiecirkel, var det om en bok som handlade just om dialog. Att få sitta där med människor i alla åldrar utifrån en förutbestämd liksom form och förkovra sig. Det där var något stort för mig faktiskt då som ung vuxen. Sen har jag ju som politiker naturligtvis följt folkbildningens värde, både som kommunpolitiker i Härnösand med allt vad det betyder med, ja, men replokaler för unga och att ställa upp när det behövs någonting i en samhällskris där liksom folkbildningen verkligen har varit på tårna. Men jag vill också säga, alltså en blick när jag har rest runt i landet och kommit till ganska små kommuner, så det har varit helt fascinerande att träffa, ja, men så här, 3 äldre kvinnor som gick samman, startade en konstförening, finansieras av, gör cirklar, just för det här liksom, välmåendet, för hälsan, för gemenskapen. Och då är det bara folkbildningen som finns där faktiskt. Jag tycker det är värt att komma ihåg det, att på så många ställen i landet så är det här en av de absolut viktigaste kulturverksamheterna och kulturinstitutionerna faktiskt. Tack så mycket allihop. Och nu när vi vet lite mer då om panelen och deras relation till folkbildningen, så skulle jag vilja utforska vad ni tänker om kopplingen då mellan folkbildning och Sveriges kulturliv på olika nivåer. Och jag tänker att vi börjar med folkbildningens roll för den semiprofessionella kulturen. Alltså, hur skulle då teaterföreningar eller småskaliga musikarrangörer och andra klara sig utan folkbildningen? Vad betyder folkbildningen för det lokala kulturlivet idag? Therese, du kan väl börja. Nej, men precis som Amanda är inne på så är det oerhört viktigt. Jag skulle säga att det är helt avgörande idag. Om man tänker... alltså att idag så är det så att vi har på något vis, tycker jag, avlövat ganska mycket av den kommunala och statliga närvaron, framförallt i våra landsbygder och i den typen av kommuner som jag oftast befinner mig i.
Så där finns folkbildningen kvar. Där finns studieförbunden kvar. Och där finns också den då infrastrukturen som behövs till det. Om det då är en bygdegård eller det är en loge, alltså nykterhetsrörelsens hus, det är folkets hus eller det är en kyrkobyggnad. Det är där, det är våra scener, det är våra kulturmöjligheter att ses. Oftast så är ju precis som Amanda är inne på att det är den enda inkomstkälla man kanske har att kunna finansiera det här. För allt annat jobb gör man ju själv, så är det ju. Förutom kanske ibland att spela teatern då, som man bjuder in, så är det ju precis allting från marknadsföring till kaffekokning till sopning av bron till möjligheten på något vis att ta del av det här. Och som det ser ut idag så är det ju så att vi var här på Folk och Kultur det första året och gjorde då släppte en balansrapport som vi brukar prata om. När man då kollar hur ser balansen mellan stad och land ut. Och då så var det så att 44% gick till Stockholm av den statsbudgeten, om man säger så. Och jag kan tyvärr meddela att det ser inte bättre ut i år. Utan vi har kollat och det ser exakt likadant ut. 73% av hela den statliga budgeten går till storstadskommunerna och 6% går till landsbygdskommunerna. Och då är det ju på något vis, ska vi kunna finansiera delar av våran kulturverksamhet, så är det här extremt viktigt och det når verkligen bokstavligen hela landet. Så jag kan inte nog understryka hur viktigt det här är. Tack. Någon annan som vill hoppa in på detta ämne? Jag kan ju bara, egentligen du har sagt det viktigaste, men också bara poängtera hur viktigt det är med den här kedjan, för du sa det semiprofessionella kulturlivet, för ibland kan ju det glömmas i debatten någonstans. Jag kan ju tycka mig höra det sägas, ja, men varför ska den här typen av verksamhet finansieras av staten? Är det inte det professionella kulturlivet man borde? Kan inte vuxna fixa sin underhållning och sin utbildning själva? Men då glömmer man ju att för att det ska finnas ett vitalt kulturliv i hela landet behövs det hela den här trappan. Dels behövs det möjligheter för sådana som är på väg framåt i sin karriär, i sin utbildning, att kunna hitta möjligheter. Men du behöver ju också hitta ett sätt att bilda, så att säga, kulturkonsumenter, att spelplatser och möjligheter för människor som inte lever på det. Utan det skulle ju Sveriges kulturliv vara oerhört fattigt och det skulle inte fungera. För då skulle man tappa en del av det här liksom ekosystemet som behövs. Så att det där tycker jag nog är väldigt viktigt att man slå fast i början när man pratar om folkbildningen, att det här är någonting väsentligt som vi också, som Christer var inne på, har stöttat och vill fortsätta stötta också från det offentliga. Jag vill bara tillägga, det är ju inte billigt att arrangera, det är inte billigt att på något vis administrera och det är inte billigt att upprätthålla heller den kulturella infrastrukturen. Så det måste man ha med, och nu med elpriserna så herregud, jag är jätteorolig på något vis. Och ändå på något vis så är det här lilla bidraget faktiskt kan göra att man når ut och att man får möjligheten. För kultur är inte alltid så billigt. Och problemet är ju också då när man har en ganska mindre andel publik, om man säger så blir det också dyrare för varje biljett och kanske också viss socioekonomiska utsatta kommuner också då man ska ha råd att göra det här också. Att lägga då, om biljetten egentligen skulle kosta 1 000 kronor, det kanske blir för mycket på något vis. Så att man skulle tappa väldigt mycket om man raserar den här infrastrukturen. Christer? Nej, men jag tror det är viktigt att se det som en infrastruktur, men då inte bara byggnader utan också människor. Det är ju, alltså kommer man ut i landet så är det ofta, ja, om man ska arrangera någonting så pekar alla på samma person, att du måste ha med den så kan den fixa resten av nätverket också. Och den typen av nätverk är ju helt avgörande, och om inte folkbildningen skulle ha haft det nätverket och den infrastrukturen så hade man fått uppfinna den på något annat sätt, tror jag, om det skulle finnas. Men det gäller inte bara på de orter, det gäller egentligen hela Sverige, alltså även förorten så är det ofta, ser det liknande ut. Det finns en intressant studie av Myndigheten för kulturanalys för några år sedan, du kan den bättre än jag, men som visar att folk gör ju det som det utbudet är, så att säga. Oavsett om du är på landsbygden eller förorten eller stan så gör du det som erbjuds. Och finns det en dansstudio så är det dansar du gör. Finns det fotbollsplan så spelar du fotboll. Och det visar också vikten av att det finns, ja, men en nyfikenhet och möjlighet att starta nytt. Inte bara den befintliga infrastrukturen utan också kreativiteten som ska finnas runt om landet. Mm. Klokt. Och jag bara säga det, att det är ju, på tal om det Amanda sa om att om vuxna människors intresse och sånt där, så är det ju
parallell med idrottsvärlden är att om det inte hade funnits en fotbollsplan så hade inte folk spelat fotboll heller. Ja. Så det är så lätt att säga detta om kulturen och amatörkulturen och semiprofessionella kulturen, men det gäller ju också min, när jag spelade Division 5 fotboll. Det var inte så professionellt kan jag säga. Men roligt. Men anledningen till att jag frågar på det här sättet, hur skulle kulturen klara sig utan folkbildningen, det är ju att det är många diskussioner just nu om folkbildningen, om vad som borde räknas då som folkbildning. Och det kan komma en hel del förändringar. Och då är det kanske viktigt att förstå att just nu så är folkbildningen kanske lite osynlig, men som ni har förklarat här, väldigt vital del av den kulturella infrastrukturen. Det handlar om replokaler, speltillfällen för band såklart. Det handlar om teateruppsättningar som vi var inne på med tillhörande studiecirklar i allt från rekvisita till manuskrivning. Och det handlar om stöd och hjälp så att föreningar och mindre arrangörer kan ordna med utställningar kanske eller föreläsningar och allt annat som händer hela tiden i landet. Men är de aktiviteterna då folkbildning eller är det någonting annat? Om de inte är folkbildning, hur ska de då finansieras, som vi var inne på? Det här var så retoriska frågor. En slags teaser för att frågan som ni ska få är ännu svårare. Den lyder, vem ska bestämma vad som är god folkbildning? Vad som ska få statsbidrag? Och vad som då bara är människors hobbyintressen? Vad säger du, Linda? Ja, nu ställer du många frågor på en gång. Men jag tänker att det är väl rimligt att staten fördelar stöd precis som man gör till kulturen, men vem som ska bestämma vad som är folkbildning, det tycker jag är helt precis som med kulturen också. Det är naturligtvis upp till, som det nu är i folkbildningen då, att människors egna intresse ska styra det. Och att kalla det för, alltså, hobbyintressen, vad är det andra då? Alltså, allt det som vi nu har beskrivit kring kulturens ekosystem och folkbildningens liksom del i den här utbildningstrappan, behovet vi har utav bredden, precis som man har i idrotten som Christer nämnde, hela det engagemanget och delaktigheten i kulturen och i konsten, finns ju absolut noll intresse av att det skulle styras, skulle jag säga, utan någon. Utan, alltså, nyttoaspekten är ju ointressant där, tänker jag. Mm. Har ni med? Ja, men jag har ju fått en fördel att jag får tänka lite grann kring detta. Jag tänker att jag ska använda den tidigt och tänka och inte slå fast för mycket åsikter i tidigt skede. Men det är väl klart att vem som definierar vad som är kultur och vad som är folkbildning, det gör ju den som vet det bäst. Och det är inte säkert att det är en statlig utredare eller en riksdagspolitiker som gör det. Utan det kan ju vara de som sysslar med det. Men när man tittar på det här så kan man bena upp rätt mycket som gör det, som kan kvalificera diskussionen lite grann. Alltså, om du tänker dig en kulturförening i någon kommun, så har de lite olika verksamheter. Folkbildningen kan hjälpa till att undervisa hur man jobbar som valberedning, hur man sköter kassörssysslan, vem som ska vara sekreterare, hur man ska tänka kring protokoll och sånt där. Den typen av infrastruktur är en del av folkbildningen, kan man tänka. En annan del av folkbildningen kan ju vara att man, ja, nu har det dykt upp något nytt sätt att använda iPhone till vävstolen. Hur lär vi oss mer om detta? Det kan ju också vara en del av folkbildningen. Och sen så är det tredje steget är sen när man själv väver. Och där är ju en diskussion om det är kulturaktivitet, kulturarvs, folkbildning eller folkbildning och sånt där. Och det, jag menar, den diskussionen kan kvalificeras lite grann. Det finns lite olika saker som sker i folkbildningsvärlden som är lite olika saker. Och det är ungefär som politiken. Alltså, man kan tänka att ett politiskt parti får hjälp att fundera kring hur man ska sköta sin organisation. Man kan få hjälp att förstå sin egen ideologi. Men man behöver kanske inte ha hjälp att arrangera en riksdagsgrupp, en kommunfullmäktige sammanträde. Det är det jag menar, det finns lite olika nivåer i detta som kan vara bra att bena ut ibland. Mm. Ja, nej, men exakt, precis. Och där finns det ju liksom från både stat och region delvis, men också inte minst kommun, ju olika stödsystem för att stötta olika delar av det här. Och det tycker jag känns väldigt intressant med också den utredning
som Christer Nylander leder nu, hur det här ska organiseras. För någonstans tänker jag, om vi alla, eller förhoppningsvis det finns en bred konsensus över, eller det gör det ju faktiskt inte, ska jag väl säga. Men jag önskar ju att det finns ett brett stöd i att vi ska värna de verksamheter som görs idag i folkbildningens regi och de verksamheter som folkbildningen stöttar delar av. Och om man då landar i en modell som liksom drar bort vissa av de förutsättningarna, då är frågan, vad ska man då komma in med istället för att kompensera det, för att inte verksamheter ska rasa igenom? Där är vi ju inte nu, men det där tycker jag ändå är viktigt att ha med sig. Det är ju en viktig koppling till definitionsfrågan. När det gäller nyttoaspekten av folkbildningen, här tycker jag att det är viktigt att, precis som inom idrotten, man får höja ett varningens finger här faktiskt, så att inte staten går in och liksom styr för mycket. Så att det blir någon form av uppdragsutbildningsverksamhet som vi till slut landar i. Så jag har ju varit en väldigt vän av de här tillfälliga stöden som har funnits för att kunna jobba med, ja, men utlandsfödda kvinnor som ska komma in på arbetsmarknaden. Ni vet, ukrainska flyktingar. 2015 under flyktingkrisen, att det gjordes enorma integrationsinsatser. Vi har flera insatser som görs för att rusta människor för arbetsmarknaden och språkinlärning och liknande. Det var, tycker jag, väldigt olyckligt att de medlen drogs bort. För de är fortfarande relevanta. Och de används ju ibland för att också motivera vad folkbildningen kan göra när man självständigt, snabbfotat, kan rigga organisationen lokalt och fylla ett vakuum som inte samhället kan fylla. För man kan bygga ett annat förtroende och så vidare. Men min poäng är att man kan inte heller bara motivera folkbildningen med de särskilda uppdragen. För det finns ju en risk då att det blir ett överslag även från det offentliga sidan, att det är det vi ska ha folkbildningen till. Och idrottsrörelsen här är ju väldigt måna om att peka på att det är klart att vi kan göra speciella insatser. Det gör vi också. Och det finns vissa öronmärkningar i det statliga anslaget till idrotten. Men de tas alltid fram i dialog med idrottsrörelsen. Jag skulle säga att en idrottsminister som kommer och säger att ja, vi har en idé här. Vi villkorar x procent av ert anslag till idrottsrörelsen för att utföra det här uppdraget. Det skulle inte tas emot så bra av den självständiga idrottsrörelsen. Och här är det viktigt, tycker jag, att inte politiken går in och liksom har en annat förhållningssätt till folkbildningen. Utan att i grunden måste det handla om vad ser folkbildningen själva för behov och identifiera vad kan man göra. Och där kan man i god dialog hitta sätt att kanske öronmärka olika typer av insatser. Men det är så, på svaret på frågan vad är folkbildning? Ja, men självdefinitionen är, måste vara grunden. Och en lyhörd och god dialog därefter. Jag är som sagt lite orolig över vilken väg vi börjar ta på något vis. Och i grund och botten så handlar det om tillit. Det handlar ju om tillit till att de här pengarna används till det de ska användas till. Och det är ju precis som när man är inne och diskuterar kulturpolitiken, att politiken kan inte bestämma vilken typ av kultur som ska spelas på en scen. Så däremot kan man hjälpa till med infrastrukturen runt omkring det eller andra delar. Idag så har vi... Jag är oroad att vi håller på att tappa den tilliten, och det innebär att vi drar hårt, snävar åt. Ni vet, när barnen inte gör som man säger att de ska göra, då blir friheten mindre. Och det är det vi håller på med lite grann. Det finns folk som har missbrukat systemet, absolut. Men det går ju också ut över de här andra föreningarna och som verkligen... Ja, men på något vis gör rätt för sig. När jag flyttade till Ragunda så fanns det en jättestark förening som jobbar med civilförsvar. Man hade byggt upp det här under lång tid. Det fanns engagerade ledare, man flyttade in nya ungdomar. Man på något vis utbildade i det här. Sen så tog man ju bort alla pengar. Vi skulle inte hålla på med det här. Civilförsvar var totalt... Det var andra tider då, kan vi säga. Det här är slutet av 90-talet. Nu idag då, så kommer man på att oj då, hoppsan, vad dumt. Nu kanske vi skulle börja bygga upp det här igen. Och då är det mycket, mycket svårare att ta det klivet igen och börja bygga det här. Och det är det jag är lite rädd för, att det vi håller på att göra nu är att rasera ett väldigt bra och fint system som finns. Det är samma sak demokratiutredningen. Alltså, det finns ju en utredning då som pratar om de här frågorna. Och man är jätterädd för våldsbejakande extremism. Och då sitter vi där då från landsbygdsrörelsen, och jag tänker att du vet på byföreningen hemma. Alltså de sätter ut blomlådor vid vägen och klipp gräsmattan och du vet måla bygdegården. Alltså våldsbejakande extremism är så långt ifrån deras värld så den, ni vet så. Men det är det man är rädd för, ni vet, i det här systemet. Och så ska man försöka bygga då någonting som passar allihopa. Och man tar då bort tilliten och förtroendet och finansieringen till slut. Och ja... Det är inget bra.
Tack för era kloka inlägg på den här frågan. Jag har en liten följdfråga. Är det så att staten har ett ansvar för att liksom skapa en sfär i samhället som varken då dikteras av kommersiella eller statliga mål? Är det statens ansvar? Vad säger du, Amanda? Inte att skapa en sfär, för det kan vi ju inte liksom göra. Den skapas ju av så att säga, sig själv, det civila samhället. Men däremot tycker jag att staten har ett stort ansvar att underlätta för den sektorn. För att det är en väsentlig del av vårt samhälle som vi inte vill vara utan. Både med dess bidrag till demokratin, men för människors, allt det vi har pratat om innan egentligen. Det finns ju flera utredningar som har siktat mot hur man kan stärka civilsamhället på olika sätt. Och där folkbildningen är liksom en pusselbit. Och jag vill nog säga att skulle staten säga att det här är inte vår uppgift, sköter själva, då skulle väldigt mycket i vårt samhälle raseras. Så det vill inte jag se. Snarare så önskar jag att den gemensamma organiseringen, det som vi gör tillsammans och väljer att göra i en byaförening eller i en förort eller i vårt bostadsområde, att det är någonting vi borde göra mer av. Vi borde ha mer av det vi gör tillsammans i samhället. Jag tror vi bygger ett bättre samhälle då. Absolut har vi ett ansvar där. Det finns ju också alltid ett fara, för den som betalar vill ju ofta ha inflytande över det som den betalar för. Och det finns, man ska ju, civilsamhället som helhet måste ju stå fritt från staten. Det är ju en av definitionerna av civilsamhället, så jag tycker den är viktig. Så ibland brukar jag tänka att det finns lite externa effekter. Det är ett trist ekonomiskt språk, men det säger ju ändå någonting. Själv, min första studiecirkel handlade om apartheid, och jag var intresserad av apartheid. Jag visste inte om att de som arrangerade sen var trotskister. Det var när jag blev kommunist på köpet, det blev jag inte. Men jag lärde mig ganska mycket om apartheid av dem. Och sen om marxistisk teori och sådär. Kom på köpet, det var en extern effekt. Och det där sker ju hela tiden. Alltså ska man bekämpa ensamhet, så är det kanske inte ensamhetspengar man ska göra, utan folkbildningspengar man ska satsa. Få folk att tänka nytt och fritt, så det kanske inte är pengar till att tänka nytt och fritt man ska göra, utan att sponsra amatörteater eller sådär. Alltså man kan tänka så också. Och vill man ha en statlig infrastruktur för möten i hela landet, så kanske man inte ska finansiera en statlig infrastruktur för möten i hela landet, utan man ska sponsra folkbildning istället. Alltså, och så får man det andra på köpet. Man ska vara lite rädd som civilsamhälle och folkbildning att lägga allt för mycket förväntningar på att staten ska sköta saker. För att när staten, och det är det vi märker nu, när staten eller politiken ger pengar till dem, så vill man också visa att det får effekter, och man vill se till så att skattebetalarnas pengar används rätt. Och det är ju en legitim åsikt att man vill att det inte ska komma i fel händer, så att säga. Men jag tycker civilsamhället ibland måste också åka säga nej till politiska pengar och statliga pengar för att bevara sin frihet från staten. Amanda? Ja, och där är det ju också viktigt med, när jag var inne på det här med att liksom det offentliga måste skapa förutsättningar för, så finns det ju en del som handlar om de mer indirekta sätten att stötta ett vitalt civilsamhälle som inte har de här, du skickar en pengar på sig med ett antal kriterier. Och det vill jag nog, jag är ju en vän av att tycka att vi ska göra både och här. Till exempel när det gäller, nu har det varit en diskussion om internmomsen inom föreningslivet till exempel. Det låter ju kanske lite tråkigt, men det handlar ju om att göra det enklare, att minska administrationen och att göra det också ekonomiskt mer liksom enkelt. Och att sänka trösklarna för föreningslivet och civilsamhället den vägen. Där har ju staten gjort en hel del, och där finns det ju mer att göra, och det tror jag har fördelen för att det inte är lika lätt för en offentlig aktör att komma och säga nu ska vi följa den här momssänkningen och se vad den har inneburit, utan det blir en lite större frihetsgrad kanske med den typen av lättnader. Och där finns det ju faktiskt en del förslag som man inte har gått vidare med än från statens sida. Jag kan väl önska att vi skulle kunna komma dit. Nu ska vi prata mer om kontroll och uppföljning också. Det vill jag verkligen understryka, att jag tycker det är viktigt. Det är viktigt att vi liksom tar itu med de system som behövs för att det inte ska kunna fuskas i den grad som det har uppdagats. Men samtidigt också att vi måste prata om,
i mycket, mycket högre grad värdet av både folkbildningen men också av det breda civilsamhället. Så att det inte alltid blir en diskussion som kontamineras av en misstänksamhet. För det där sprider sig och det skapar en, både tror jag kanske ett bristande självförtroende ur de som jobbar med frågan. Men också att vi måste ju få också den här fortsatta diskussionen kring hur vi gör det, hur vi stärker vårt civilsamhälle och underlättar för den verksamheten. Och då tror jag lite som Christer är inne på då, att också börja prata om andra komponenter för att göra det. Så att vi inte enbart fastnar i diskussionen om statsbidragen. Mm. Jag tänkte nu, då, ni kan säkert siffrorna bättre, men om jag har fattat det rätt så 4,4 miljarder ges till folkbildning är ute rätt. Jag kollade Vinnova som jobbar med, ni vet, så här, det är, ska man säga, den andra delen, det är inte så här forskning och sådär, så man ska söka pengar där, och det är elitistiskt skulle jag säga. Det får 3,7 miljarder. Så att det är bra ibland att ställa de här, alltså vad får man? Och av folkbildningen, så av de pengarna vi investerar så är det hälsofrämjande, det är demokratiarbete, det är kulturell verksamhet. Det är så mycket mer än bara just precis kanske det man, som du är inne på, det man ger pengar till. Så att jag tror att man ska också se det som att om vi investerar det här, och framförallt i de bygderna som kanske inte alltid får pengarna, om jag säger så. Det finns 344 myndigheter i Sverige idag. Vi håller på att administrera och strategier och byråkrati. Och det är ingen som ifrågasätter det egentligen. Så. Utan det är viktigt och det håller man på med. Men jag menar, de här pengarna går ju bokstavligen till verksamhet som sker varje dag runt om i vårt land. Så jag tycker definitivt att det finns en motivering för staten att faktiskt ge tillbaka till de här bygderna. Absolut. Lina, du som jobbar med kultur och kulturutbud, hur resonerar du kring liksom värdet av det här fria skapandet på något sätt? Det fria skapandet är ju ovärderligt. Det är en mikrofon, är också ovärderlig. Det är ju en paradox det här som vi sitter i. Därför att jag tänker så här, efter mitt yrkesliv då inom konst och kultur så har jag haft olika perioder av försök att försvara konstens värde. Och vi har varit i olika tider utav hur språket är och hur vi ska formulera oss och vad vi ska bevisa. Under perioder så har det varit kvantitet. Hur många föreställningar gör vi? Hur många anställda har vi? Hur mycket publik når vi? Och kvantitet är ju alltid viktigt eftersom det är offentligt finansierad konst jag talar om. Så självklart en faktor. Sen har det funnits perioder av då den här mer instrumentella synen på kultur som jag vänder mig ganska kraftigt emot. För jag tänker att konsten i sin, alltså produktionen och processen att skapa konst och kultur i viss mån, det är ju det som man då, jag vet inte om det var Stefan Jonsson som sa det nu, alltså fantasins arbetsplats och allt det här. Det måste ha förutsättningar som gör att vi kan nå de höjder och den kvalitet som vi ska vara i. Sen har det en rad effekter, precis det du var inne på, Christer. Det kan man visa på olika sätt. Det finns ju en mängd, nu finns det forskning som är 20-30 år gammal, de här generic learning outcomes till exempel, där man kan titta på då vilka effekter uppnås genom att människor både skapar själva men också upplever kultur på olika sätt. Och det kan vi ju titta på i efterhand, absolut. Men konsten i sin skapande process måste vara helt fri från någon som helst beställningsverksamhet vad det gäller innehållet. Det går liksom inte att kompromissa med. Det kan man inte ha lite grann fritt. Eller att det finns någon slags gråskala. Där tycker jag det är ett binärt system. Det är antingen eller. Därför att vi vill alla ha det bästa. Och det är så det blir det bästa. Att låta konstnärer arbeta och även människor få vara skapande människor. För det är det som gör att vi kan samlas och tillsammans förstå det som är botten i mig, är botten i dig. Vi vet ju allt det här. 95% läste jag någonstans utav mänskligheten vänder sig till konst och kultur för sina djupa emotionella och intellektuella och sociala behov. Det behöver vi inte bevisa om igen. Däremot så ska vi ha koll på hur det ska fördelas när det är offentliga medel. Så det är min, så tänker jag.
Om det var ett svar på frågan, blir jag långrandig, förlåt. Jag tycker det var ett jättebra svar på frågan. Och jag tänker att vi ska stanna lite i de här frågorna, i frihet kontra mål och syftet då med statsbidrag till folkbildning och kultur. Och idag har ju staten då fyra syften med stödet till folkbildning. Och givetvis så kan alla här inne de här fyra syftena baklänges och utan till. Men för min egen skull så tänkte jag bara gå igenom dem lite kort. Och då är det så att statens syfte med stödet till folkhögskolor och studieförbund är att 1. Stödja verksamhet som bidrar till att stärka och utveckla demokratin. 2. Bidra till att göra det möjligt för en ökad mångfald människor att påverka sin livssituation och skapa engagemang att delta i samhällsutvecklingen. 3. Bidra till att utjämna utbildningsklyftor, höja bildnings- och utbildningsnivån i samhället. Och 4. Bidra till att bredda intresset för och delaktigheten i kulturlivet. Och då tänker jag att jag vänder mig till dig, Christer, igen. För de här syftena måste ju vara vägledande i er utredning. Men vad betyder de egentligen? Och behöver vi konkretisera dem? Eller är det en idé att de ska vara lite övergripande, lite luddiga? Ja, det är en bra fråga. Om man testar att negera de här syftena så blir det ju att minska delaktigheten och försämra demokratin och mindre kultur i landet, och det kan vara inte så tilltalande. Låt mig svara på en helt annan fråga. Det här nämndes, det här nya statsbidragssystemet som Folkbildningsrådet jobbar med nu, nämndes tidigare. Jag tycker att det vore stor nytta om det diskuterades mer, därför att det är en ganska revolutionerande modellförändring som går just från den här volymjakten till att studieförbundet mer ska fundera på vad vill vi bidra med i samhället. Och det kan vara lite olika. Alltså du nämnde NBV innan, som har en stark organisation runt om i landet och som engagerar ganska många muslimer dessutom. Många tänker, när man tänker på muslimer så tänker man på Ibn Rushd och sånt där, men jag tror att NBV är minst lika starka. Och det, där möts de ju i synen på nykterhet och sådär till exempel. Och att de då funderar på vad vill vi bidra, varför finns vi, vad vill vi bidra med framöver och vilken kvalitet kan vi göra det med? Det är en otroligt intressant diskussion som egentligen knyter tillbaka till folkbildningens start. Vi vill bidra till att människor får mer kunskap om sitt eget liv, sin egen pension och sin egen omvärld för att kunna ta makten över sitt liv. Den diskussionen, om den förs brett i folkbildning, så tror jag att man skulle kunna möta mycket av den bristande tillit som nu finns i den offentliga debatten kring folkbildningen. Så det, jag svarar på din fråga genom att svara på en helt annan fråga. För jag tror att den diskussionen är så mycket viktigare. För då kommer det andra på plats. Då kommer några studieförbund att säga att ja, men vi vill bidra mer till kultur i hela landet. Och några kommer att säga att med vårt arbetssätt så kommer demokratin till att stärkas. Och fler kommer att inkluderas genom att vi möter människor som är gränslandet mellan demokrati och diktatur idag. För det, vill man få inkludera fler i den demokratiska processen, så måste man vara precis ute i kanten och hämta in de ungdomarna som håller på att gå åt fel håll. Ni ska vara med i det inkluderade demokratiska samtalet istället för att vara med i det våldsbejakande samtalet som vill, ja, och så vidare. Och då, genom att börja ställa frågan varför vi sysslar med detta, så tror jag att man kan både hitta modeller för hur man ska finansiera, hur man ska utvärdera, hur man ska mäta, men också naturligtvis senare vilka syften finns med detta. För syftena finns ju i själva verksamheten, där man själv funderar på varför man finns och varför man vill göra detta. Då kommer syftena och målen till att trilla ut av sig själva, och då vet vi också vad som ska utvärderas och vad som ska finansieras och vilka modeller som ska finnas för att mäta detta. Mm. Men det var väl ett bra svar med svar på en annan fråga, tycker jag. Man lär sig det ganska tidigt. Om man går en folkbildningskurs i politik, så lär man just detta, att omformulera frågor så att det passar det svar man har tänkt ut. Just det. Ja. Det var på de här trotsistiska kurserna. Ja. Precis. Hörrni, tiden går. Vi ska försöka hinna med en viktig fråga innan publikfrågorna, tänker jag. Men först måste jag orera lite då. Det är så jag har lagt upp det här, som ni märker. Frihet och en möjlighet att prioritera då, som vi var inne på lite grann. Anpassa verksamheten efter människors intressen och behov, det är bra. Men kan den friheten bli för stor? Vi har varit inne på det, att på senare tid så har det uppdagats
flera fall av fel, fusk, felaktigheter inom folkbildningen. Och det riktas nu kritiska röster mot alla aktörer. Den förra regeringen då tillsatte ju den här utredningen som Christer jobbar med för att förtydliga folkbildningens uppdrag. Och Riksrevisionen, det vet ni, hittade brister i alla led i sin granskning av statens stöd till studieförbunden som kom då förra året. Och Amanda, du var med och tillsatte den pågående folkbildningsutredningen där du satt i den regeringen. Vad är dina tankar om Riksrevisionens granskning, den allmänna kritiken, diskussionen om och runt folkbildningen? Har det varit för dålig koll på folkbildningen? Ja, men det har ju skett saker som har uppdagats och det tycker jag nog är viktigt att säga att jag uppfattar en bred samstämmighet där, både från politiken och också från folkbildningen själv, att ja, men det är bra att vi tar i de här frågorna. Det kom ett antal rekommendationer från Riksrevisionen, det har förts en nära dialog med Folkbildningsrådet och andra aktörer och det genomförs åtgärder, och det här är något som man jobbade med och tog initiativ till själva också inom folkbildningen redan för några år sedan när man uppdagade fusk inom viss verksamhet. Så att det här är någonstans, tänker jag, det här är ju ett sätt att ständigt lära och utveckla verksamheten. Det är bra att det här lyfts fram. Och nu har det ju, man har tagit till sig av rekommendationerna, jobbar med dem. Sen tycker jag ju att, och det var ju precis som du säger, Anna Ekström då och den förra regeringen som tillsatte den utredning som Christer nu jobbar i. Och det jag tycker är viktigt är att man låter den utredningen nu jobba, att man låter folkbildningens arbete få verkan också. Det görs enorma insatser där. Det är också viktigt då att Folkbildningsrådet får de resurser som de behöver för att kunna göra en tillräcklig granskning. Och det har jag förstått att man också har getts möjligheter till nu med den nya regeringen. För det är ju väldigt viktigt att man liksom inte lägger krav från det offentliga sida som sen inte kan uppfyllas heller. Utan att det sker en god och nära dialog där mellan departement och Folkbildningsrådet i det här fallet. Och jag vill bara säga som ett, liksom, och det är någonstans, det gäller ju all verksamhet, det gäller ju inte bara folkbildningen, det gäller ju all välfärdsverksamhet, det gäller andra civilsamhällesorganisationer eller delar av föreningslivet där det uppdagas olika oegentligheter. Alltså ingen vill ju ha det här. För det här skapar bara en, dels den här negativa diskussionen som vi var inne om tidigare, och att det blir en diskussion att ja, men om vi stryper bidraget då löser vi ju situationen av sig själv. Och det kan jag säga, det är ju jag oerhört mån om att vi inte hamnar där, utan att vi kan liksom se till folkbildningens stora värde och hitta sätt att få både det här systemet som fungerar så att vi inte får, att det inte finns de här möjligheterna till fusk, men också att vi står upp för det här stödet, att vi står upp för offentliga stöd till folkbildningen. För det kan jag säga inom alla mina områden som jag har varit ansvarig minister för också nu, att det ganska lätt kan komma till en sån diskussion. Någonting fungerar, skulle kunna fungera bättre, ja men då tar vi bort det så är det löst. Det där är jättefarligt, utan att vi får ha den här noggranna processen nu som Christer leder. Och sen kan vi diskutera slutsatserna av den utredningen. Tack så mycket. Jag ser att klockan går. Vi ska gå över till den här delen nu då som är publikfrågor. Och då tänker jag att Rebecka, du kommer och tar min plats. Och jag tar den här mikrofonen på något sätt. Jag vet inte hur lång sändningsfrekvensen är, men vi får väl testa. Och så ser vi om vi, jag tar med den här ifall det inte kommer några frågor, så har jag ju många kvar som jag inte hunnit ställa. Men upp med en hand som vill ställa en fråga, och då får ni gärna hålla det kort och koncist och också till vem frågan gäller i panelen. Jag blickar, där har vi någon. Hej. Jag heter Klara, jag jobbar som verksamhetsledare på ett kulturhus i Uppsala. Och jag kan ju ibland uppleva att, för jag samarbetar med i stort sett alla studieförbund, så att jag träffar ju alla företrädare för alla möjliga studieförbund i mitt jobb. Och att det är lätt att det blir hur mycket man vill att ända det ska vara armlängdsavstånd och att det ska vara liksom ett underifrån perspektiv, så blir det ändå väldigt lätt att vi pumpar ut kurser, aktiviteter utan att alltid veta vad medborgare vill ha. Och det kämpar vi med jättemycket hela tiden, tänker jag. Men att så här, man märker ju det generellt. Jag kommer också från föreningslivet från början, men att engagemanget, alltså där man fångar, alltså studieförbunden vill ju få in massa timmar, man vill pumpa ut liksom aktiviteter, men det är liksom,
någonstans det vi vill egentligen är ju liksom att fånga människorna underifrån. Och många i gemene man vet ju knappt vad studieförbunden är idag och vad de gör. Det finns ju jättemycket folkbildning som inte ens är kopplat till organiserade liksom studieförbund. Alltså hur gör vi där? För man vill ju liksom att folk ska komma till studieförbunden och vilja göra saker. Vi vill liksom att det ska komma underifrån. Men just nu, min upplevelse är att det blir väldigt mycket studieförbunden och kulturaktörerna som gör saker uppifrån. Det vill vi ju komma bort ifrån på något vis. Så att det är väl min fråga ungefär. Jag vet inte om den är tydlig, men vad har ni för tankar kring det? Ja, men jag kan börja. Nej, men det måste nog både och. Alltså jag tänker dels så måste studieförbundet själva vilja vad de vill ha ut för någonting. Alltså det är inte konstigt om ABF vill ha en kurs i arbetarrörelsens historia. Å andra sidan så måste de också fånga upp vad befolkningen vill ha. Så därför måste initiativen komma från många olika håll. Om de sen inte får någon som vill gå kursen i arbetarrörelsens historia så får de inte det. Då får de lägga ner den kursen. Men när man då möter som säger, marknaden så måste man också ha målet där att ha kvalitet och inte bara jaga kvantitet. Och ett av, om ni inte citerar mig, men ett av problemen idag tror jag är just det som flera har varit inne på, det här behovet av att ha många timmar, kvantitet. För det finns en rationalitet i detta. Att både jag som vill starta en musikgrupp, jag har ju en vilja att komma till det studieförbundet som erbjuder bäst. Och studieförbunden har en vilja att erbjuda dig mest för att de vill ha dina timmar. Så båda två agerar rationellt i det systemet som är. Men det blir ju en kollektiv irrationalitet som är summan av det hela så att säga. Och där tror jag att, som också Folkbildningsrådet är inne på, att försöka gå så långt möjligt från att mäta timmar till att mäta kvalitet. Och det hänger ju ihop med vad de olika 10 studieförbunden verkligen vill bidra med. Varför finns vi? Vill vi ja. Om man tittar på de 10 så är de ganska olika. De har liksom olika ursprung, lite olika profil och lite olika önskemål om varför de finns. Och det tror jag att de kan jobba mer med. Jag kan bara instämma i det du säger, Christer. Det vi vill komma åt med det nya bidragssystemet är ju precis det här. Studieförbunden utifrån sin särart, sina egna målsättningar, tar ett större ansvar för verksamheten och också det som vi tror jag, det är väl typ bara folkbildningen som pratar om det, men pratar om anordnarskap, det vill säga att man tar ett ansvar för verksamheten och sitt ansvar som anordnare av verksamheten. Och väldigt mycket av verksamheten inom studieförbunden är ju cirklar, och det är en ganska stor del som faktiskt är rena kamratcirklar, det är föreningscirklar, det är en verksamhet som inte alltid just självklart syns som folkbildning. Och det där är väl något som behöver synliggöras och visa på. Vi har sett i våra studier att över 90% av cirkelledarna är idag ideella ledare. Och det säger en del om verksamheten. Jag vet att det är flera här från enskilda studieförbund. Jag vet inte om ni vill komma in och kommentera det här. Men det är en väldigt liksom diversifierad verksamhet, det är en väldigt bred verksamhet. Och det som hela den här debatten kring folkbildningen har lett till är ju också en självrannsakan och att man faktiskt tittar på den egna verksamheten och tvingas också, tänker jag, fundera kring de här banorna. Var ska vi som studieförbund finnas? Vad är vår särart? Så att det är viktiga frågor som jag tror att vi kommer behöva brottas mer med framöver. Och nu ska jag säga att det här förslaget till statsbidragssystem är ju något som är ute på remiss nu. Så att vi kommer ju liksom borra i de här frågorna och se hur vi konkret behöver jobba med det. Men det är en stor reform, det är det absolut. Jag måste också tillägga att där är ju både den fysiska och den på något vis personkännedomen väldigt viktig också. Att du har det där att ja, men jag känner ju hon Annika som är på studieförbundet. Vi vill göra det här. Kan vi göra det tillsammans? Och det är det som jag är rädd för, att ni vet, om man börjar avlöva det här och det blir färre och färre. Det blir färre personliga kontakter. Det blir färre fysisk närvaro i bygden. Då tappar man också den, du vet, vad är det folk som bor där och lever där verkligen vill göra? Så att absolut, man måste göra kanske ett program, men också hitta metoder för hur man fångar upp de här idéerna. Och
genom att ha strukturen så kan man göra det helt enkelt. Tar man bort den, då har vi en utmaning. Jag tänkte, jag vill inte vara otrevlig, va? Men vi har inte så jättemånga minuter kvar. Vi ska se om vi liksom kan få in några fler frågor. Du fick svar, men här är någon som inte har fått svar än. Jätteintressant debatt. Anneli heter jag, är rektor på en folkhögskola i Skåne. Det har handlat väldigt mycket om studieförbund och jag har jobbat på studieförbund i 22 år så att jag känner båda verksamheterna. Jag tycker den här, som du var inne på Christer förut, om man vänder på det. Vad skulle hända om studieförbunden inte fanns? Vad skulle hända om folkhögskolorna inte fanns? Den estetiska verksamheten till exempel på en folkhögskola. Vi skulle inte ha den tillväxten i våra symfoniorkestrar. Vi skulle inte ha lärare på kulturskolan i teater och musik till exempel. Skådespelare har ofta gått på folkhögskola innan. Om vi bara håller oss till de estetiska. Sen kommer de andra yrkesinriktade utbildningarna också. Men som sagt, det är intressant att tänka, vad hände om vi inte fanns? Och då är det frågan du vill ställa på ner. Vad händer om vi inte finns? Ja, den vinklingen i ditt utredningsarbete till exempel. Där det inte behövs, som inte har funnits någonstans. Nej, men det du säger är ju väldigt viktigt, för det jag slås av när jag är ute är ju att väldigt många har en bild av vad folkbildning är för någonting som handlar om det de själva har mött. Men folkbildning är så väldigt mycket bredare, och det jag vill säga innan, det är inte bara studieförbundet i sig, utan det är också alla medlemsföreningar i studieförbundet. Nästan alla medlemmar på ett eller annat sätt har ju kontakt med studieförbundet, vilket innebär att studieförbundet är en helt central aktör i civilsamhället på det sättet. Och tittar man bara på folkhögskolorna så är det dels det du nämnde, att ska man bli duktig på ett musikinstrument så måste man gå på en viss musikutbildning på folkhögskolan. Men det är också alla de som gymnasiet inte riktigt passar för, de får också en ny chans. Eller de som behöver motivering till att plugga vidare, de får också en ny chans på folkhögskolan. Det där är ju också en del av folkbildningen som ganska få känner till, eller som i alla fall folk inte tänker på när man nämner folkbildning. Och då tänker de att det är medelålders män som spelar gitarr eller medelålders kvinnor som lär sig italienska för semesterresan. Alltså jag möter hela tiden den typen av fördomar kring folkbildningen. Så att en av mina viktiga uppgifter, och Amandas också tycker jag, är att berätta om vilken bredd det finns i folkbildningen, att det är hela det här spannet. Ja, men och jättekort också, så tycker jag att det här är en fråga som vi borde prata mer om, lite mer utvecklingsriktat framåt. Vi pratar inom vissa områden om vita fläckar i landet där det faktiskt inte finns till exempel nyhetsjournalistik eller andra saker. Det finns ju vita fläckar där det inte finns folkhögskolor också, och där folkhögskolorna trängs ut från till exempel centrala delarna av de större städerna för att det är hyror som är så svåra. Då blir det en tillgänglighetsfråga för vilka som har tillgång till folkhögskolans rika och viktiga verksamhet. Så att det där är också något som jag gärna diskuterar vidare också framåt. Tack så mycket. Hörrni, jag känner att jag har misslyckats i det här med folkbildningens delaktighet, eftersom vi har med hela två publikfrågor. Det är alldeles för få. Det får jag ta på mig. Men vi ska också hinna säga tack, och vi gör det med den största gåvan en människa kan få i livet, nämligen ett folkbildningsrådets paraply. Tack så hemskt mycket för att ni var med här idag. Tack till publiken för att ni lyssnade. Och hoppas att ni får en fin fortsatt dag här på Folk och Kultur.